Jag ska förenkla f av 2x plus 6. och Det betyder då att istället för x här så ska jag ersätta det med 2x plus 6. Så Jag skriver här lika med och så tar jag den här så jag skriver trean. Men istället för x så skriver jag det som står inom parentesen här. 2x plus 6 slutparentes plus 2. Och då multiplicerar jag in den här trean i parentesen. Så får jag 3 gånger 2, det blir 6x. 3 gånger 6, det är 18. Och så sen lägger jag till 2 här. Så det här blir 6x adderat med 20.